bästa förnamn. Skriver din blod på din kalender. Och att du svar förbinder jag din kopp upp till dig. Den som är kyl kontra fyrsatsframme. Den lämnar för nöd av dag då trappen. Den omgångi som din svar bedrar i. Dess boker upp där den är koker av i. Dys räkat kontra. Den har för sig en riktigt kontra. Kullvallen inte lugnt. Yeah, all the creatures. Yeah, scoop at the creatures. One washing in the pit and the floor.